Hej, det är Cecilia Garme. Jag ringer om konferensen om 3 veckor. Ja. Jag tänkte höra hur du vill lägga upp din presentation. Min uppgift som moderator är först och främst att se till att publiken får en bra upplevelse och svar på de frågor de verkligen vill få svar på. När det sen gäller paneldebatten så är det viktigt att de olika skiljelinjerna kommer fram tydligt. Så jag kommer nog be dig inleda med att förklara just den där saken. Sen är också uppgiften att hjälpa arrangören att få fram budskapet. Där kan en moderator som jag ofta hjälpa till, skapa en bra rytm i konferensen under dagen, hjälpa till med hur presentationer ska se ut. Hur har du tänkt lägga upp den här delen som handlar om räntan med tanke på att Fed höjde förra veckan? Okej, så din artikel kommer i Financial Times imorgon? Ja, men det är ju jättebra. Då kan jag ha det i ryggen och en del av publiken har säkert också det. Jo, jag har ju sett din dragning här. Du skickade ju mig bilderna. Vet du, jag tror att 45 PowerPoint-bilder blir svårt att hinna med på 10 minuter. Hålla tider. Se till att de pauser som finns inlagda verkligen blir till, för publiken behöver också få prata med varandra eller tillfälle att ställa frågor enskilt. Och vi kommer att ha en tekniker där hela dagen, så att du behöver inte vara orolig. Det viktigaste, det är att skapa en varm, generös stämning. Gör man det, då kan man ställa vilka frågor som helst. Slappna av och säg det du ska säga så ordnar jag resten. Bra, känner du att allting är på plats nu? Ja, jättebra. Då ses vi imorgon. Hej.